Nej, men jag har ju inte börjat kört den. Ja, men du var ute och tränade igår. Ja, det gick det bra. Till vi skottade en stund och sen gick det bra igen. Och PG, hur fort känns det att det här kommer gå för Rickard att lära sig köra rally? Nej, jag tror det kommer gå ganska bra. Igår körde vi på en smal och svårkörd väg. Det var lite moddigt och det gällde att hålla sig i spåren bara. Och här får vi lite bredare och mer rytmiska vägar, så jag tror det blir bra. Vad är största misstagen en nybörjare gör, tycker du? Kör i snödig. Nej, det är svårt att säga, men... När de kommer från racing exempelvis, vad har de svårt? Är det bromspunkterna? Nej, det är framförallt på vintern så gäller det att hålla sig i spåren. Framhjulen måste vara i spåren, det är liksom ett då. Kör man vid sidan av så får man aldrig stopp in i svängen, utan det gäller att ha framhjulen i spåren i alla fall. Och, ja, hitta ett lagom inte tempo. Köra på max då? Nej, hitta ett lagom tempo helt enkelt. Hellre bromsa två gånger in i en sväng, men ändå kunde ligga kvar på en högre växel och tugga sig igenom. Och Rickard, hur gjorde du igår då? Bromsade du sent? Testade du? Ja, jag testade en gång, men då gick det dåligt. Så att, sen bromsade vi precis som PG sa. Och då gick det bra. Tror du att du har något nytta av det här när du ska börja köra bana igen då? Jag vet inte. Det är nog mer de där krissituationerna. Det kan vara en fördel att ha kört mycket på sladd. Men sen att man får köra bil, det är ju jävligt kul. Det här är ju, men det här är ju utbildning idag, så att... Ja. Du är nöjd om du tar runt då? Väldigt nöjd. Väldigt nöjd. Då nej, kommer det inte så stor faktura från PG. Nej, vi ska göra, jag tror det kommer gå bra. Vi ska bygga upp det här sakta men säkert. Och, jag kommer att försöka läsa noter i den mån jag är kapabel. Och sen kommer jag lantaren sitta och mana på han om, man ska, om jag tycker han ska köra fortare eller långsammare. Eller. Och vad jag förstår så har ni rätt stort serviceteam också. Hur ser det ut, serviceteamet? Ja, tyvärr så hade vi så stor buss så de körde fast på vägen hit, så det blev bara jag och Rickard. Så du och Rickard, ni sköter allting? Ja, vi gör det. Behöver ni lägga om några däck då? Nej, vi har fyra nya däck som vi ska kränga på efter första svängen. Det gör ni. Ja. Och det ser du till att de sitter fast också? De ska sitta fast. Vi har folk där borta som fixar till det också. Vi har lite, alltså, det, har folk. Det är lite sammanhållning här i svängen, så det får vi hjälp med. Och dina planer nu här näst, va? Jag vet att Per Eklund sa ju alltid det när man frågade honom när han har gjort en bra insats. Hans planer var ju att ta en öl. Det var hans nästa plan liksom. Har du någon plan framöver här då? Ja, den kanske ligger ikväll, ligger väl ur och närmast i hans. Men annars så är det väl Jordanien om 2 eller 3 veckor som kommer i VM-kalendern. Så där ska jag vara med och slåss om segern. Och sen försöker vi att fortsätta med 4 eller 5 VM-tävlingar till i SVRC-mästerskapet då. Och hur känns det då? Får du betala mycket av det här själv nu i år? Ja, just nu är det ju... Det är lite 100%, så det är ju lite det är jobbigt, det, ja. Men vi arbetar på det. Du investerar ju själv i alla fall, att efter Rally Sweden så är det i alla fall slutsnackat vem som är snabbast i den här klassen. Ja, det kan vi vara överens om. Att jag håller med. Vi som står här. Och, sen ska vi försöka hitta någon annan som ska finansiera det, så inte jag vill ta allt ihop, för då kan det bli väldigt jobbigt. Ja, då får jag nog sälja hus och gå ifrån det mesta. Men du vet, det ska kosta lite, för att är det lätt, då kan ju vem som helst hålla på också. Ja, visst är det så.